I lagrådsremissen så föreslås bland annat att åldersgränsen ska höjas för när uppehållstillstånd på grund av anknytning får vägras en make eller sambo. Idag så får uppehållstillstånd vägras om någon av makarna eller samborna är under 18 år. Regeringen föreslår att den åldersgränsen höjs till 21 år, vilket motsvarar den högsta åldersgräns som tillåts enligt EU-rätten. Lagrådsremissen innehåller även förslag som innebär att möjligheten att beviljas uppehållstillstånd på grund av synnerligen eller särskilt ömmande omständigheter ska begränsas. Och det föreslås att de nuvarande bestämmelserna som innebär att barn och vissa vuxna kan beviljas uppehållstillstånd på grund av särskilt ömmande omständigheter tas bort. Det föreslås istället att barn och i likhet med vad som gäller för vuxna ska kunna beviljas uppehållstillstånd om omständigheterna är synnerligen ömmande.